Okej, som alla hörde så häktades han nyss av Stockholms tingsrätt som på sannolika skäl misstänkt för terroristbrott. Jag har tidigare förklarat att jag inte kan lämna några uppgifter om det som har framkommit vid förhör. Och det gäller nu exakt samma sak för det som har ägt rum in i den här häktningsförhandlingen. Jag har belagts av domstolen med yppande förbud. Och det innebär att jag inte kommer att lämna några som helst detaljer om det som har inträffat. Men alla hörde att han har erkänt. Jag kan också meddela att han medgav häktningen om det skulle föreligga någon oklarhet om den saken. Han medger alltså att bli häktad. Han har erkänt den brottslighet som han tills nu har delgivits misstanke om. Och det innefattar då ett erkännande av terrorbrott. Har han förklarat för domstolen varför han har gjort det här? Vad som har hänt där inne i domstolen kommer jag inte lämna några som helst uppgifter om överhuvudtaget. Vilket intryck får du av honom när du talar med honom? Det är i och för sig en personlig sak, men jag kan säga eftersom det har förekommit en del uppgifter om det att vår relation är god. Vad är det svåraste för dig med att försvara honom? Jag tror att det svåraste är att få omgivningen att förstå hur viktigt det är. Det är viktigt för Sverige som land nu att vi upprätthåller våra demokratiska principer. Att vi arbetar på ett rättssäkert sätt. Och att han får samma försvar som vem som helst som är misstänkt för så allvarlig brottslighet. Tar han ensam på sin skull? Jag kan inte lämna några uppgifter exakt om vad han säger. Men vad är det han erkänner? Han erkänner terroristbrott. Justify his actions or has he spoken about his victims? I cannot say anything about that. Han erkänner terroristbrott. Vad är det han erkänner att han har gjort? Ja, då skulle det krävas att jag berättade i detalj vad han har sagt där inne eller vad han har sagt vid förhör, och det är jag enligt lag förhindrad att göra. Kan du säga någonting kring alla hans identiteter? Är det någonting som du kan berätta? Vem är den här mannen egentligen? Det kan jag faktiskt inte. Jag kan säga att den där identitetsfrågan har inte varit någon större fokus för mig. Men han säger att han heter Akilov. Ni ser ju alla ett namn som han är begärd häktad under, och hans identitet i övrigt vill jag vare sig bekräfta eller dementera eller säga någonting om. I terroristbrott ingår ju ett sätt. Yes, yeah. He's pleading guilty. The court has decided that I'm not allowed to tell anything about what happened inside the court today or in the questions with the police. So the only thing I'm going to say is that he's pleading guilty. And what's his state of mind at the moment in your communications with him? How is he? What's his thinking? We have a good relationship and we are working together in this case. Johan, hur mår din klient? Ja, det vill jag inte heller svara på faktiskt. Jag tycker att det är en privat sak. Jag brukar aldrig vilja svara hur mina klienter mår. Utan jag konstaterar att han erkänner. Kommer han genomgå en rättspsykiatrisk undersökning? Det har rätten beslutat idag om någonting som heter så kallad P7-undersökning. Det är alltså en liten sinnesundersökning som innebär att man ska ta ställning till om det finns skäl att han ska genomgå några ytterligare undersökningar. Kommer du vara ensam advokat att arbeta med det här? Det får bli ett ställningstagande som jag ska ta lite under hand. Det är lite för tidigt. Jag tror nog att jag kommer att behöva förstärkning. Om inte annat genom att se mig omkring här. Hur lång tid kommer det att ta, tror du, innan utredningen kan komma till domstol? De uppgifter jag har hört är ju att man har sagt att det kan ta upp till ett år. Det tror jag är ett ganska preliminärt besked eftersom ingen riktigt kan veta det, men det kommer ta gott om tid. Vad säger han om sitt terrorism charges, but for any particular group as he taking, does he belong to any particular organized crime? I'm not allowed to tell you that. Det här syftet, terroristbrottet kräver ju ett särskilt syfte. Mm. Vad kan du säga om det syfte han säger att han har haft med det här? Ingenting, därför att jag får inte heller svara på det. Utan man får dra sina slutsatser av att han erkänner just terroristbrott. Hur ser du på att man nu gör den här undersökningen av honom? Det tycker jag är jättebra, för det ska man göra med alla som är misstänkta för så allvarlig brottslighet. Jag kan säga det, och det vill jag gärna säga, att hittills har allting fungerat utmärkt. Enligt god rättssäker ordning. Allting har fungerat på de sätt som det brukar göra. Det enda jag har synpunkter på rent allmänt är att det läcker uppgifter från en utredning när jag är helt förhindrad att lämna några som helst kommentarer om det. Det har jag synpunkter på. När erkänner han för dig? Jag har ju kunnat läsa i tidningarna ganska länge att han erkänner, trots att jag inte överhuvudtaget fick säga det. När erkänner han för dig? Det kan jag inte svara på heller. Det kan man fundera över då. Jag konstaterar att det här är den inställningen han har. Ni får fråga polisen om det. Mm. Vad innebär det för dig att det blir så? Ingenting alls. För en försvarare så är det så att man arbetar efter instruktion från sin klient. Påverkar det rättssäkerheten?
Nej, det kan jag inte se att det gör. Utan nu, det kommer ju att följa ett långt arbete. Det förstår alla att den misstanke som man delges nu, den är naturligtvis preliminär. Det är ju ett långt arbete som ligger oss framför oss. Terroristbrott är ju ett särskilt brott, men det kräver ju också att man har andra brott som ligger i bakgrunden. Och den utredningen pågår ju och där inträffar ju saker, så det är naturligtvis högst preliminärt. Jo, men läckorna som du pratar om, Jonas, påverkar de rättssäkerheten på något sätt? Ja, alltså varje gång det läcker, varje gång det lämnas information i ett läge där försvararen har yppande förbud och därmed är helt beskuren rätten att bemöta de uppgifterna, så riskerar ju det att påverka utredningen.